Oj då, det tänkte jag inte på. Vadå? Du är inte svensk. Nej, jag vet, jag är norrman. Kom du på det just nu eller? Nej, men vi är på väg till ett skyddsområde. Låter kul, vad är det för något? Militärt, hemligt. Du kanske är norsk spion. Visst. My name is Bramserud. James Bramserud. Jag heter Olle. Jag har tjockat en kvart. Tjackat? Jag har tjackat en kvart på Östermalm. Fan. Jag tror att jag är Warszawapakten eller? Nej, de är rätt kinkiga. En gång till. Jag heter Olle. Jag har tjackat en kvart på Östermalm. Hur är läget? Jag pysslar med reklam. Hiran går. Tjumhopp faller allan. Lej. Det låter nästan som svensk. Tjena surfarkungen! Hur är läget? Och det är bra. Det är faktiskt riktigt kul att surfa. Det blir dubbelt så kul om du lär dig vända. Ja. Det här är Anna. Olle, tjena! Jag är svensk! Varför pratar du så där? Lille Olle får inte vara här. Han är utlänning. Ja, det är faktiskt full fart här omkring. De säger att de har sett ubåtar igen.